Det vore naturligtvis en fördel om ordföranden i de ekonomiska fakulteternas expertråd idag kunde presentera åtminstone huvuddragen i de långsiktiga perspektiv och strategier som rådet vill föreslå regeringen. Långsiktiga? Det vet jag inte om jag har med mig här idag. Men kortsiktiga ska finnas här någonstans. Ett ögonblick bara. Konstigt, jag är säker på att jag hade dem i morse. Det är naturligtvis inte bra det här. Det ser ut som om vi måste hoppa över strategierna och istället inrikta oss på taktiken. Men innan vi gör det, kanske vi skulle försöka oss på en sammanfattning av det vi har diskuterat här idag. Det är svårt. Jag vet det. Vi har diskuterat i över 8 timmar. Men är det någon som känner sig manad att göra ett försök? Någon? Professor Frank till exempel har inte sagt någonting på länge. Ja. Jag vill nog instämma i allt det som de flesta har sagt här idag. Det enda vi kan göra är att hoppas. Vill doktor Wendt kommentera det här? Huset på andra sidan gatan, det rör sig. Det där förstod jag inte riktigt. Det rör sig. Huset på andra sidan. Hur då rör sig? Det rör sig. Ja, men det gör det. Vad är det för dumheter? Ja, men det gör det. Det gör det. Det gör inte allt. Men det gör det ju faktiskt. Det rör sig. Det gör det. Ja, men det gör det ju. Det rör sig. Det rör sig. Det är mycket viktigt att vi inte tappar fattningen. Mycket viktigt.